Okej, let's go, boys and girls! De går upp där. Det är, man förlorar alltid när man går upp där. Skulle det vara? Jo. Okej, jag går själv. Jag klarar det här. Jag solo... Jag soloar. Hej! Var är de då? De är inte här. De är två här nere. Tracer och Moira. Wee! Teleport! Okej, okay, we gotta go in. Jag dödar dem! Jag är inne! Pow! Okej, okay, tack! Jag tar den här själv! Sa jag det? Jag skulle... Nej, jag skulle inte vara här. Aj, ah, men jag hjälpte knappt till. Ja, ah, men du är bäst ändå. Ah! Vi klarar det! Tjoho! Vi är bäst i världen! We can do it! I believe in us! Vi kan klara allting i livet! Nej! Bajskorv! Nej, de förstörde mina turrets på point. Åh oh, nej! Åh oh, nej! Åh oh, nej, dina man, turrets! Stress och nu. Kan jag få en lattetacken? Jaha, jag ska också åka din teleporter då. Ja. Fan vad jag sparar tid på det. Egentligen hade det gått lika fort att gå, men det är ju skönt. Det är nice. Vi ser vart du kan sätta upp den här torret. Men hörde du du! Oj, oh, hon är så låg. Jasså du! Så går det! Nu tar vi den här! Jag är på punkten! Ja, vi tar tillbaka den. Ja! Jag är ut här, säger hon. Sombra. Jag är utom här. Sombra online. Sombra är på internet. Svenska översättningen. Exakt. Sombra offline. Haha, labaloo, labaloo, jag fick heals. Jag är bäst för jag fick heals. Det var jag som bäst... Ah, här! Nej! Nej! Nej, men nu är de ju här. Jag gillar inte att de är här nu. Ja, ah, det är bra. Tack så mycket för skölden. Det här kommer hjälpa. Och så tack jag så mycket. Va? Den gick ju sönder. What? Hur fan sköt de den? Hur blev... kan... Va? Blev den hackad, eller? Ah, men alltså... nej. Va? De har ingen sombra. Nej. Nu fattar jag ingenting. Den har ju typ 1000 miljarders liv. Den har, ja, typ 10 miljoner. 10 miljoner liv? Ja. Men alltså, va? Konstigt. Är det någon som vet så... enlightena oss. Ja. Lämna en like om ni vet. Lämna en like om ni gillar videon. Lämna en like om ni inte gillar videon. Glöm inte att subscriba. Glöm inte att subba. And a widow. Har vi någon widow? And a widow. Fortfarande widow. Det är därför vi inte vinner. Symmetra är ju kanske inte det bästa här när man inte är så bra med symmetra. Nu springer jag med apan här. Eller ja, han hoppar i förväg. Okej, vi går upp här. Varför går alla upp hela tiden för? Det är ju ingen bra väg att gå. Eller? Ja, men alltså om de inte är där då kan vi ta oss ut. Så länge vi inte blir liksom... bara hålla tillbaka i span. Ja, men alla är ju, alla håller ju koll på den utgången liksom. Fy fan vad jag är dålig. Jag kutar in för jag tror folk har mig i ryggen. Men nej då. Nu förlorar vi tejpan. Det gick nej, så bra i början. Nej, HP stod HP. In på punkt, tack allihopa. Ni är fan 5 pers där. 4 pers där. Gå in på punkt, tack, tack så mycket. Gör någonting, Bobban! Bobbus! Bobbus rectus! Fick vi den? Ja, vi fick pointen, hur? Fy fan, vad sweet! Nej, va? Den där Tracen är sjukt irriterande. Den här jävla soldaten, han har ju värsta bra i aimet då. Alltså, är det så pass? Han har sjukt bra aim. Kanske så fort jag pikar så är jag... aimbot. Är jag typ 0 HP. Alla till henne! Bot Bob! Ska du få den jävla... Bob! Bot Bob! Yeah boy! Nej! Uppifrån! Nej, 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 nej! Nej, men det är Widow bakom! Bye! Kom igen, ni klarar det, ni kan ta det! Kom igen! Cobra Kai! Cobra Kai, did it! Boburu! Pow! Pow!
Diktator, nu tar vi den. Oh ja! Det gjorde det. När grisen sätter sig ner så hans mage bara fladdrar som jävla. Alltså fan vad mycket fläsk det. Han är ganska stor alltså. Ja, nej. Ja, det var nice att vi egentligen tog det. Vi kom igång i gruppen. Alla hjälper så åt. Nej. Jag höll på att träffa båda basketbollarna. Oj då. Vad fan, Ana delar ut godis här. Nice. Ja. Oh. Lägg det rätt i munnen på mig. Mm, nom, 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 nom. Nu puttar du bort mig. Ah, sorry. Fast jag behöver inte någon mer i och för sig. Nej. Nu ska vi se om vi kan ta... Kan vi vinna den här matchen? Det hade varit gött alltså. Ja, det är bara en liten vinst kvar och sen vinner vi hela skiten. Blir det en förlust? Åh, nu är dynamit. Nej, det var turret. De har symmetra. Det var turret där. Jag skjuter dem. Ja, det är bra. Waza! Vi provar det där igen, säger hon. Hon är dogad. Men kan jag ta någon med kroken eller? Jag har inte skjutit ett enda skott här, känns som. Double skrill! Set him up, knock him down! Team on up, and knock him down! Break down! Oj, vad bra att spela Farah när vi har tre hitscans, det är... kör du Farah? Nej, det gör du inte. Nej, jag på deras lag. Ja. Ja, jag når ju inte upp med mina skott alltså, men det... Hej robot! Robot. Nej, jag ska fan inte gå fram, jag ska gå bak. Nej, men det här är inte bra, jag vill inte. Men de har ju en värsta bastion. Ja, värst. Aj, nu brinner det här. Jag brinner upp. Ah, jag bastion brann. Där nere. Vänta. Det är jävla raketflicka här. Ja, ah, det är okej, okay, nu kör vi. Raketflicka. Raketflickan. Okej, okay. Ska de... De har ju en Mercy. Ah, sara! Sara! Kom igen! Trycka skiten! Så är det. Åh, pound. Ja, det där kändes bra. Lol. För enkelt. Gigis. Åh, shit, jag blir helt jävla... God. Helt förstörd. Åh! I röven. Nej. Mr. Mink. Nej. Okej! Okay. Vad fan, det vart tekniska svårigheter, eller hur Karven? Det klippte vi bort det. Blev du mördad av en Mercy? Vad råägd. Men de har ju inte en chans mot sådana, det är inte ens roligt. Nej! De kanske... Nej, men nu är det den jävla Genji här! Vänta! Oj, nu är... Det var... Nu händer det grejer. Rättvisa regnade där. Uh-oh. Wow! Team oh Skrill! God. Oh yeah! Segersittningen. Oj, vilken fin Victory-skärm. Dab, oh. Dab. Dab. Everybody, if you ain't here to dab, get the F out the club. Ja. Det är en ny version. Vad händer det här då? Kolla här nu den här flashbangen. Det var det också. Var. Jag trodde det var jag som gjorde bra grejer där, men det var tydligen du. Det var det. Woo! Jag skäms lite. Du hjälpte till. Team up for special attack. Double. Come here and get stable. Meteor Sprite has got you in my sights. Oh, let's break it.